måste komma igång med inspelningen, tjejer. Är ni klara? Okej, jag har bestämt mig. Jag tar Versace och dessa är från Superdry. Nej men sluta, måste du ta båda som är rosa? Jag vill också ha dem. Men vi kör sten, sax, påse då. Okej, ska vi ha med dig liten atombomb? Men utan, är du 14 eller? Okej, vi kör. Bam, atombomb. Du ska alltid fuska. Men vet du vad? Jag paxar de här två. Paxar du? Du vet att vi måste lämna tillbaka dem imorgon. Nej, du skämtar. Nej, och nu medan du har tuntat dig så har jag hunnit beställa flera par ifrån Lensway. Och de kommer i min brevlåda imorgon.